Hejsan på er och god morgon. Idag är det lördag den 1 juni och klockan är 06.37. Jag måste verkligen gå upp för att idag åker jag och min mamma till London. Jag är jättetaggad, det ska bli så kul. Jag ska ju på den här BTS-konserten på söndag. Jag ska övningsköra till flygplatsen och det tar väl typ 45 minuter till en timma. Och vi ska åka klockan 8, så att det är väldigt tidigt. Och jag tror att vårt plan går runt 11 eller någonting, jag vet faktiskt inte. Jag är tillbaks, usch det måste krypa, fy verkligen. Jag tänker bara sitta här för att jag har inget att göra. Alltså det här tar på riktigt 10 minuter. Alltså det går så snabbt. Nu måste jag lägga ut den här utanför så att den kan svalna. Så att jag kan ha med mig den. Men alltså hur nice blir inte det här? Jag måste bara kolla. Händerna och armarna är lika. Då måste jag bara värma upp mitt ansikte lite. Allt mitt smink är ju verkligen huller om buller. Med tanke på att vissa grejer måste jag lägga i en sån här plastficka. Som, alltså för vätskor och sånt ni vet. Så jag tänkte att jag beställer på nätet. Okej hörni, nu har jag fixat klart mig. Klockan är 10:08 så jag måste in. Men innan jag går in så ska jag ta och visa er min outfit. För jag vet att det är någonting ni tycker är kul. Så jag har en vit blus från Naked. Sen har jag dessa jeansen som också är från Naked. Och de är så här flare bootcut. Manchester skjortjackan. Och den är också från Naked. Alltså ni märker jag älskar Naked. Det är min absoluta favorithemsida. Och detta är inget samarbete i den här videon. Utan det är verkligen bara min favorithemsida. Och sen har jag den här väskan. Som är ifrån Noella. Detta är från H&M. Detta är från min kille. Klocka är från Daniel Wellington. Sen detta armbandet. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Och sen så har jag mitt Thomas Abarmband. Just det, min locktång höll jag ju nästan på att glömma. Kör det någon? Mamma kom alldeles strax. Jag gick ut så länge så att jag kan starta bilen. Så jag måste knäppa upp mina byxor. Det är tajt. Så nu ska vi åka till flygplatsen. Och alltså grejen är att jag kan ju verkligen inte äta på morgonen. Så att jag måste köpa någonting där borta sen på flygplatsen. När vi gått igenom säkerhetskontrollen eller någonting. Alltså det är komiskt att jag ska gå på en konsert med dig. Alla andra går med sina tjejkompisar. Och så kommer jag med mamsen. Ja, vem tycker det är fler mamsar? Men alltså jag tycker ändå att det är bra. För att jag vill ju att du ska förstå hur bra BTS är. Mm. Så att nu kommer du bli ett fan. Du kommer bli en army. Du måste göra någonting åt mina läppar. Jag måste. Oj, det där får inte komma med alltså. Okej. Så, nu. Nej men. Jag kommer! Jag skulle säga att vi var... Att vi var framme! Att jag typ såhär en konstig klumpas! Planet går klockan 11 och tydligen är vi framme klockan 12. Men vi ska åka i 2 timmar. Allt som har med siffror att göra fattar ingenting. Nu har det gått ett tag för att vi har liksom gått igenom säkerheten och fixat käk. Nu sitter vi på planet och vi ska åka strax. Och alltså de sa i högtalarna att det är typ 26-27 grader i London. Kära någon. We wish you a safe onward journey. It's been our pleasure to serve you and we look forward to welcoming you back again very soon. Nu har det gått ett litet tag, klockan är 1 och vi har landat och vi står nu vid undergrounden för att ta tåget. Nu har vi kommit fram till vårt hotellrum och alltså det är så varmt här att jag, alltså det har varit en tortyr att sitta på det här tåget i typ så här 1,5 timme eller jag vet inte hur lång tid det tog. Men nu är vi äntligen framme och klockan är 10:50. Ah mamma, det är 28 grader. Det som händer nu, det är att vi ska typ byta om. För att jag alltså har för 17 jeans och jacka. Alltså det är så varmt. Jag ska byta om. Sen så ska vi typ iväg. Kanske typ köpa lite snacks och sånt. Äta kanske. Vi ska antagligen iväg till, för att det är ju en konsert ikväll. Och sen så är det en imorgon som vi ska på. Men grejen är att man kan gå dit och typ köpa merch. Och jag har ju ingen merch för den gången. Jag hade helt glömt bort att köpa det faktiskt. Dumma mig. Och jag har så här sett folk gå runt med typ så här hårband med typ Shimmy och sådär. Så att jag vill gärna ha en sån.
gulligt alltså. Så vi ska iväg och kika, men först återhämtas lite. Refresh. Vi har nu varit och hämtat mat. Vi köpte McDonald's. Och alltså det var så kul att kolla liksom vad de har för typ av meny. För det var så mycket mer än i Sverige. Och så, alltså sjukt mycket olika grejer som man aldrig har sett tidigare. First of all, de har papperssugrör. Bra grej. Sen så något jag köpte, det är typ så här chili cheese. Fast det heter nacho cheese wedges. Jag tror det var typ nuggets. Nej, chicken strips är det. Ja. Den här, alltså, den ligger så som min handflata. Och det var bara massa konstiga dippar. Ingen typ så här, ja men garlic. It's a thing, you know. Men nej, inte här. Det var bara massa hokus pokus. Så det här är liksom sour cream and chive dip. Vad är chive? Alltså jag är så högt ner. Långt ner. Så. Det här behövde jag. Efter en lång dag. Vi har precis varit vid Wembley Stadium för att kika lite hur det ser ut där inför morgondagen och så. Och det var så mycket folk där och sådär. Men det som händer nu det är att vi ska till en mataffär som sagt och sådär. Nu är vi på Tesco och vi håller på att handla lite. Jag har plockat till mig vattenmelon och jordgubbar. Och alltså jag vill ju hitta liksom så här strösocker. Jag vill liksom inte köpa såhär, men ett kilo strösocker. Så jag hoppas att det finns typ såhär portionspåsar på något vis. Jag vet inte vad sa, men klockan är nu närmare 8. Och alltså jag ska typ parkera här på sängen nu. Jag ska redigera lite bilder som vi tog förut, för vi var ute lite på promenad i ett, ja, typ samhället här. Till det så har jag ostbågar. Och så har jag godis och sådär. Och sen så ska jag kolla på Lucifer som Carl har fått mig att kolla på, för att han kollar på det, och så säsong 4 kommit och han vill kolla på det, och så nu har jag börjat kolla på det och way. Ja, i alla fall, så jag är väl klar med typ avsnitt 2 nu tror jag. Kommer liksom inte hända mer. Det är liksom imorgon som det är roliga liksom, så att jag tänker att vi hörs imorgon istället, så god natt. God morgon. Nu är det 2 juni, alltså dagen av, eller vad säger man, det är i alla fall konserten ikväll. Och klockan är nu 10:10. Vi visste först inte riktigt vad vi skulle göra idag, men nu har vi bestämt. Jag tror att jag pratade om de där BT21 karaktär hårbanden som alla gick runt med. Och jag vill så gärna ha den. Alltså jag har något i ögat. Jag vill så gärna ha ett sånt till konserten, för de är så himla gulliga. Det är tydligen så att BTS har en sån här BT21 pop-up butik i Camden, jag tror det heter så. Så att vi ska åka dit, och det tar väl typ så här, ja men 40 minuter. Nu är det dags för oss att lämna hotellet, och ni kanske är sugna på att se vad jag har på mig. Ett halsband från Nelly, fortfarande samma, alltid halsband. Klocka, ja men de här har ni sett. Jag har en jumpsuit från Nelly. Så himla snygg och bekväm. Och sen dessa skorna, ja, som är från Nike då. Och min väska. Let's go. Tillbaka till tåget, eller vad man ska säga. Och alltså jag vet inte hur länge vi stod i den här kön. Alltså säkert en och en halv timme. Det var ju inte super mycket grejer där faktiskt. Det var lite såhär vykort, lite typ såhär affischer-ish. Och sen så var det en sorts t-shirt. Det var kudda. Det som fanns när vi var där. Mycket kuddar. Ja, mycket kuddar, just det, ja. Och de sålde inte de där hårbanden som alla går runt med, diademen. Så att jag antar att det är någonting som folk har köpt på nätet då, innan då. Så det får jag göra till nästa år. Men jag köpte i alla fall en t-shirt, och så där bak så står det så här London, så att det är en lite limited edition eller vad man ska säga. Och sen så vill jag kika på merchen vid konserten då. Men nu så ska vi tillbaka, vi måste köpa mat. Det är så varmt, jag har tagit en bild. Det har vi gjort. Det var ett jättefint område som var så här pastelligt. Nu börjar det närma sig, hörni. Klockan är runt 4:30. Jag har precis duschat mitt hår, så jag ska ta och blåsa det. Jag känner att jag ville fräscha upp mitt hår lite så här. Jag måste fixa till mitt smink lite. Det försvann en del när jag höll på att försöka tvätta mitt hår utan att tvätta allt annat. Gick inte jättebra. Nu har jag fixat mitt hår lite grann. Jag ska ta och visa er vad det var för t-shirt jag köpte. Det här var den enda
typ av t-shirt de hade och typ av klädesplagg de hade där. Och det är den här gråa t-shirten, ser ut så här. Och där bak så står det London. Och sen så ser den ut så här. Och det fanns bara en t-shirt med den här karaktären. Jag vet inte om allt annat bara var slut. Men det känns jättemärkligt, för det fanns hur mycket som helst av den här, men inte av något annat. Jag antar att de bara hade den här, alltså. Alltså jag var faktiskt lite besviken. Jag tror att det skulle vara så mycket mer. Ja. Men förhoppningsvis så kanske jag kan köpa någonting på konserten. Och jo, förresten, det är ju så att man får inte ha med sig kameran in, utan man får bara ha mobilen. Så att snart kommer jag gå över till att filma bara med mobilen. Så att ni vet det.
hörni, vi har kommit till hotellet igen. Och klockan är 12. I Sverige är den 1. Men nu är vi innan. Märker man på mig att jag är trött då? Alltså det tjuter i mina öron. Jag sitter just nu och äter någon typ wrap. Den var helt ok. Alltså det är den består ju egentligen. Alltså jag måste sova. Den består egentligen 90% av kyckling. Det var inte så mycket grönsaker i den här. Men alltså det var så himla bra ikväll. Alltså ni fattar inte, det var så bra. De är så bra, de levererar så bra. Wow alltså, wow wow wow. Och grejen är att jag har märkt ett mönster från förra gången. Att på dagen och liksom under konserten, då är jag typ såhär i ett chocktillstånd, typ att jag inte förstår att det har hänt typ, eller att det händer. Utan det är någonting jag inser dagen, eller dagen efter. Det liksom stegvis blir bara värre och värre. Den förra gången jag hamnade i en, vad heter det, post concert depression. Dagen efter, alltså jag var så ledsen och deprimerad typ. Så jag får se hur det blir den här gången. I alla fall på konserten så fattar man typ inte att det har hänt. Och sen så förstår man dagen efter, då blir man jätteblödig och sådär. Så vi får se hur det blir imorgon. Men oj vad bra det var. Men det är så vad jag köpte. Nu ska ni få se här. En t-shirt, alltså det fanns bara kvar i M och L, så jag tog M på båda grejerna. Men alltså jag tycker bara att det var bra, för att jag vill ha det oversized liksom. Detta är liksom den officiella World Tour 2019 merchen, så den kan man ju bara köpa på konserterna då. Så jag tog den här t-shirten. Och sen så där bak ser den ut så här. Jag köpte en långärmad tröja. Och här fram så är det den här BTS-loggan då. Och det är så här silverglittrigt. Och sen så där bak så ser det ut så här. Här ser ni i lampan. Jag tänkte ta avslut den här videon nu. För att imorgon ska vi bara åka hem, så att det händer ju inget jättekul. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt att det var kul att kolla på den här videon. Ta i så fall och gilla. Och glöm inte att prenumerera. Så får ni ha det så bra tills vi hörs nästa gång. Hejdå.